Då ska jag skriva ekvationen på formen x kvadrat plus, plus px plus q lika med 0 Och sen lösa den här ekvationen. Jag vill alltså då flytta över allting på ena sidan. och Jag vill flytta över det på den sidan så att x kvadrattermen termen är positiv. Och x kvadrattermen termen är positiv på vänster sida. Så jag subtraherar 10x på båda sidor. Då får jag 5 stycken x kvadrat minus 10 x minus 15 är lika med 0. Och sen dividerar jag samtliga termer med 5. Då får jag x kvadrat minus 2x minus 3 är lika med 0. Så där har jag omskrivningen så att jag kan lösa med hjälp av pq Så Sen så löser jag den här andra gradsekvationen. Då får du att x är lika med halva termen här före x med ombytt tecken. Minus 2, hälften av det. Det är ju då 1 och så sen minus det blir plus. Plus minus roten ur. 1 i kvadrat. Det är 1 adderat med 3. där. Det här blir 4 så jag får x är lika med 1 plus minus roten ur 4. Roten ur 4 är 2 så jag får x är lika med 1 plus minus 2. Så min första rot till den här ekvationen är då 1 minus 2, alltså minus 1. Och Den andra är då 1 plus 2 som är lika med 3.